Okej, då tänkte jag skulle hålla en monolog om utfodring av vildsvin. Jag får väl kvicka på här mellan regnskurarna. Och det är väl egentligen lite grann det handlar om. Nu är vi nära jul. Det är regnigt, 5 plusgrader och allmänt geggigt och sådär va. Vi får ju mildare klimat, vi får längre växtperioder, det är något som gynnar vildsvinarna. Vi kan ju bara ta som exempel, när jag var ung, vilket ju då ganska länge sedan, så hade vi ollonår ungefär var femte år. Nu har vi haft ekollonår 3 år i rad, någonting jag aldrig varit med om innan. Och ni som har ekobok på era marker vet ju hur det blir då. Då ligger åtlarna öde, de älskar ju ollon va. Det är svårt att fodra in dem och jaga effektivt oavsett om man sitter på en åtel eller man ska jaga drevjakt. Va? Och det är det jag tänkte komma in på lite grann, hur jag tänker och så vidare just för att kunna fodra effektivt. Sen är det ju så att utfodring är ju inte helt okontroversiellt. Vi har ju hela skalan från de som vill totalförbjuda all utfodring av klövvilt inklusive vildsvin, till de som vill ha någon slags reglering, till de som tycker att det är bra som det är idag. Och det är ju så att en alltför överdådig utfodring, den riskerar ju att sätta gyltorna i alltför tidig brunst. De får större kullar, högre överlevnad och ja, det blir en turbokick på vildsvinsförökningen helt enkelt. Och sen riskerar vi ju att rubba brunstcyklerna då. Så att de lägger kultingar hela året runt helt enkelt, vilket är ju synnerligen tråkigt, speciellt om man ska jaga med hund va. Hur ser jag på saken då? Ja, jag tror att det skulle vara väldigt, väldigt svårt att jaga effektivt om vi inte får lov att åtla och fodra. Hur ska vi då kunna dra dem till åtlarna och samla dem inför drevjakterna och hålla borta dem från fälten och så vidare? Va? Sen tycker jag man ska hålla isär olika typer av utfodring då. Jag ser 4 syften. Och det ena är ju stödutfodring, vilket vi alltid har hållit på med. Tuffa vintrar, då behöver viltet stöd. Och då jagar man ju inte på dem naturligtvis. Det säger ju ren svensk jägarmässighet. Va? Det andra är ju att just dra dem till en åtel och skjuta dem på natten. Det tredje är ju att försöka samla dem inför drevjakt och då så man jagar så effektivt som möjligt. Och det fjärde är ju då avledningsutfodring då, och med det menar jag ju att när det är känsliga perioder ute i lantbruket då, mjölkmodan och så vidare, att man fodrar in i skogen för att försöka hålla dem där så de inte är där ute på fälten och ställer till en massa oreda. Hur ska man då utfodra? Ja, inte för att jag sitter på något facit på något vis, utan det handlar ju om var i landet man är och hur man jagar och markens beskaffenhet och allt så vidare. Va? På det marken vi är nu då, eller det området, så har jag jagat vildsvin i över 30 år och testat massa olika grejer och vissa har funkat och vissa har inte funkat och så vidare. Och det jag har kommit fram till är att jag vill fodra på ett sätt så att jag fodrar så liten mängd foder som möjligt, men så att så många vildsvin som möjligt lägger så mycket tid som möjligt på att tillgodogöra sig det. Men alltså vill sysselsätta dem så mycket som möjligt så att de inte är någon annanstans och hittar på hyssel, enkelt. Och just en så liten fodermängd som möjligt. Det jag kör med då nästan uteslutande, det är majs då, eftersom det har en väldigt hög smaklighet, bra lagringsbeständighet och så vidare. Jag har provat de andra spannmålen också, men jag tycker majs är överlägset. Vete till exempel, där har vi ett bekymmer då att vildsvinen kan inte smälta skalarna på vetekärnorna ordentligt, utan väldigt mycket av det går alltså rakt genom systemet, kommer ut i andra änden och så ja, det är ingen nytta helt enkelt. Va? Så på den här marken då så jagar jag lite grann på åtel, inte så mycket, utan absoluta fokuset ligger på drevjakter då. Och då har vi ganska fåtal drevjakter. Och varför har vi det då? Vi ska ju ha ett högt jakttryck på vildsvin och så vidare. Va? Jo, men det är just för att vara effektiv. Vi vet det att när vi har jagat ett område så tar det någonstans 4 till 6 veckor för vildsvinen att komma tillbaks igen. För de kommer tillbaks. Men för varje gång vi har jagat dem så tar det längre tid helt enkelt. Va? Så de behöver långa perioder av lugn och ro för att samla. Man ska kunna samla dem och få resultat helt enkelt. Och när vi väl jagar så vill vi ha resultat. Och då
kör jag foderautomater. Testat en massa olika modeller och så vidare, och det jag är absolut mest nöjd med, det är ju Nordic Game Feeders, en sån som står här bakom, och som ni ser så har den ju varit med i ganska många år. Robusta grejer, det funkar alltid, lång batteritid, och sen är det viktigt att en stark motor som slänger ut över en stor yta. Och vad är fördelen med det då? Jo, det är ju att man sysselsätter många i flocken. Det är långt mellan kornerna, så de får lägga mer tid på att tillgodogöra sig. Och det är just det här med att lägga tid. För är de på en foderplats och någon åtel, ja, då är de inte någon annanstans helt enkelt. Va? Jag vill att de ska vara så länge som möjligt, men äta så lite som möjligt. Och jag har ganska många foderspridare då, eftersom vildsvin är dominanta djur. Så har man en dominant flock, ja, då håller de väck alla andra vilt ifrån den åten eller foderplatsen då. Så därför har jag ganska tätt mellan foderplatserna då, men som sagt, sprider ganska lite. Och jag gör det vid så många tillfällen som det går att ställa in spridaren på. Och så sätter jag dem på samma tid också. Så att inte en flock kan gå från en foderplats till en annan. Ja, det kan de ju, men ja, slänger alla klockan 8, ja, då är det så många vildsvin som möjligt. Eller rådjur eller hjortar eller något som kommer dit som har möjlighet helt enkelt att få sig någonting till livs. Sen har jag kopplat någonting som heter Feedcon, en app som jag har kopplat till alla foderspridare, inte bara till de här då, utan alla som går på 12 volt funkar det med. Och det här är jättesmidigt, spar mycket tid, mycket bilkörning. Där kan jag ställa in tider och mängd, jag får larm om batteri, jag får larm om det skulle bli stopp i foderspridaren, jag får larm om det blir låg fodernivå. Hur smidigt som helst. Sen när vi ska köra drevjakter eller avledning då i känsliga tider för jordbruket, då kör jag med en mobilspridare också. Sprider längs vägarna 5-10 meter in. Och det är just av den anledningen också att sprida ut på så stor yta som möjligt, så man sysselsätter så många vildsvin som möjligt under så lång tid som möjligt. Då kan man ju undra, bökar de inte upp vägarna? Nej, de har ingen anledning att göra det. De går ju och plockar majskornarna snyggt och prydligt. Men så är det ju som så att det hjälper inte om man har foderplatser och åtlar och så vidare om vildsvin har någonting annat som de tycker är ännu godare och säkrare också. För det är ju, de kan ju upptäcka att det kan vara farligt att gå till en åtel. Och då måste man ju använda någon slags lockmedel då. Och då ser jag att man ska ha två grejer, någonting som drar dit dem och någonting som håller kvar dem. Och kära, det vet väl alla som håller på med vildsvin att det fungerar bra. Och jag har ju långa tider trott att kära är kära, det spelar liksom ingen roll. Men så för några år sedan så tog jag och gjorde ett test. Jag köpte in alla sorters kära jag kunde hitta på marknaden. Och så satte jag upp åtelkameror vid skrubbträdena. Och sen kollade jag då på hur de frekventerades och hur länge de drog och så vidare. Va? Och jag kom ju fram till att det är rejäl skillnad på kära och kära. Och det som jag blev mest imponerad av, det är tysk fabrikat som heter Atratec. Och de har en som heter nummer ett då. Det är en kära som är ett lockmedel i också. Och jag har aldrig sett vildsvin bli så tossiga som man säger på skånska, skrubbträd någon gång. Och det luktar väldigt, väldigt starkt. Och ja, de tycker det är kul helt enkelt. Och det luktar så starkt så man får ha det i en sån här aluminiumpåse då för det, med ziplock på, för att det går rakt igenom flaskan, det här va, lukten. Sen har Atratec även vanlig kära också, och sen har de en som jag tycker är speciellt intressant här nu på vintern då, för ni vet hur seg kära blir när det är kallt ute, men den här är, jag kan kalla den för vinterkära, den är lättflytande, ja, när det börjar gå ner under minus och så vidare va, utan att innehålla några farliga tillsatser då. Och den häller jag i antingen direkt på ett skrubbträd eller så häller jag i mina käratomater. Och käratomater är också smidigt att använda sig av, för då man bara ställer in dem precis som en foderspridare, så kommer den skvätt varje natt och så vet man att man behöver inte köra dit titt som tätt och titta till det. Det sköter sig självt och vildsvinen kommer med jämna mellanrum. Men när man väl har dratt dit dem då med kära då, så gäller det att hålla dem kvar. Och Atratec är som sagt ett tyskt företag, och i Tyskland har de ännu större bekymmer än vad vi har, för de har ålderår varje år. Dessutom har de gigantiska mängder med majs ute på fälterna. Alltså ålder och majs, det godaste vildsvin vet.
Då ska de tyska jägare få någonting till sina åter, så måste de ju överträffa det helt enkelt. Va? Och de har tagit fram lockmedel som man blandar i fodret då. I majs eller något annat spannmål man använder. För att höja smakligheten ännu mer då. Och det finns i klassiska smaker då, som anis. Det finns i körsbär, äpple, hasselnöt, vanilj, karamell och så vidare. Och då kan man ju undra, varför ska man ha då en sån här väldig massa smaker då? Ja, vilsen är lite grann som oss. Olika smaker triggar dem helt enkelt. Va? Jag har ju sett när jag testar då, eftersom jag är ganska skeptisk av mig, så vill jag ju testa det här ordentligt. Och lagt ut strängar då med foder som är både behandlat med lockmedel och utan, för att kunna jämföra då vad de går på. Och då kan jag ju se efter några nätter att vissa individer i samma flock till och med föredrar olika smaker. Så då finns det ett testkit också som man, ja, med småflaskor med olika smaker, och då får man kan testa och se vad ens vildsvin då eventuellt föredrar. Och man kan använda ett billigare spannmål också för att höja smakligheten, som inte är så dyrt som majs då, om man tycker att majsen är för dyr. Vi säljer det på jaktwebben, och är det så att du vill testa det här så kör vi 20% rabatt här fram till årsskiftet om du vill prova på det. Oavsett vilket, hoppas du fick något tips, och tack för att du tittade.